Och det är fredag och det är nykomlingen Vimmerby som går upp mot serieledande Björklöven. Känner er mycket varmt välkomna. Pelleström och Alstberg. Waterlinen får känna på pucken omgående. Och då kommer Forti och lägger den för styrning. Axel Ottosson söker då vid Nilsson. Och där är Forti och då är det väl 1-0. Så är det. Tidig borta ledning i Vimmerby. Maxim Fortier med sitt fjärde mål för säsongen. Det var ju nära kort dessförinnan. Men här då Dover Nilsson till Fortier. Elias Lindgren. Och här är Vimmerby för kvittering. Returen i mål. Ja, det är så smart spelat. Och då är det 1-1. Det är en passning som är slarvig. Och där är Karlsson smart. Karlsson bara hämtar den där pucken. Det är strålande. Hassel. Och Björklöven som satt sig i en del svåra situationer nu. Fortier med bra fart där framme. Dover Nilsson med en bra passning till släpande. Och titta vilket spel. Det är 2-1 för Björklöven. Det är Ottosson som styr in pucken. Men vilken passning ifrån Lindgren. Det är hockeygodis. När gästerna från Västerbotten leder för andra gången den här kvällen. Snacka om smörpassning. När bladet är nerborrat från Ottosson. Theo Kärdis. Och returen är studsar. Och det är mål. Den petas in från nära håll. Är han tvåmålsskytt redan Ottosson. Mål nummer 4 och 5 från hans klubb under säsongen har kommit här i VBO Arena. När... Här kom skott, tänkte jag säga. Det kommer därifrån till Sherdis och sen kamp om den lösa pucken i mål. Ja, hur gick den in, undrar Vimmerby försvaret. Den fortsätter att ösa in mål. Till Sherdis avslut som alltså dyker in där bakom. Hampus Eriksson. Här kommer Helgemo. 2-1 situation. Helgemo i mål. Vilket avslut. Då är det 2 mål som skiljer. På ett mycket bra sätt. Den där långa passningen som är bra. Och sett 2-1 situation. Helgemo väljer knappt om tid. Den studsar in i mål. Ja, den studsar in. Och det var nog matchen. Men istället. Alltså Theo Kärdis klappar den där med sin backhand. Och nu är den här matchen slut. Björklöven. De vinner och vinner i Hockeyallsvenskan. 8:e raka segern kom här i Vimmerby. Umeå-gänget vinner med 5 mål mot 2.